En miljon eller en miljard? Vi ritade 1000 prickar på ett papper. Om vi har 1000 papper med 1000 prickar så blir det 1 miljon prickar. En bunt med 1000 papper, 1 miljon prickar, den blev 11 centimeter hög. Om man lägger 10 sådana buntar med 1 miljon prickar så blir det 10 miljoner prickar i en hög. 10 buntar som är 11 centimeter blir 110 centimeter, alltså 11 decimeter eller 1,1 meter. För att jag ska få plats att visa så låtsas jag nu att bunten blir lite mindre och gul. Om vi nu tar 10 buntar med 10 miljoner prickar så blir det 100 miljoner prickar. 10 buntar som är 1,1 meter höga blir 11 meter hög. Så alltså 100 miljoner prickar blir en hög med papper som är 11 meter. Nu måste jag förminska igen för att få plats och berätta vidare. Om jag nu tar 10 buntar med 100 miljoner prickar i varje och lägger dem på varann, då blir det 1000 miljoner prickar. Det är lika med 1 miljard prickar. 10 buntar som är 11 meter höga, de blir tillsammans 110 meter höga. Så alltså 1 miljard prickar blir 110 meter högt om man har 1000 prickar på varje papper. Alltså, om det finns 1000 prickar på varje papper så kommer 1 miljon prickar att bli en hög med papper som är 11 centimeter. 1 miljard prickar kommer att bli en hög som är 110 meter. Högre än stadshustornet. Det är ganska stor skillnad, eller hur?